Ja, hej igen. Här står jag då framför den här pumpen. Och den här gången har jag ett papper i handen. Bosch kallar det för en rapport. Och jag är nog lite grann där för att jag har jobbat ut i industrin. Och då brukar ju de rapporter som jag skrev vara lite tjockare. Liksom lite papper så här. Men det som gör det här lite mysko då, det är ju att redan för 3 månader sedan så fick jag ett e-mail från Bosch. Och i det kunde man läsa då att man verkar från installationsanledningen vad gäller mått och minimiavstånd. Och i det här då som kommer 3 månader efter e-mailet så finns ett kapitel 3.5 mått och minimiavstånd. Man undrar ju varför man inte inkluderade den här informationen redan för 3 månader sedan, så vi har fått veta det här. Istället går 2 månader och 2 gubbar från Bosch kommer hit och gör lite mätning och tittar och sådär. Och så lovar de en rapport då om en vecka, det tar en månad och sen dyker det här upp då. Men okej, vad vet vi nu då? Och då kanske jag måste inflika också att jag är lite grann försökskanin i den här föreningen. Ja, det är faktiskt så. För det är första gången man installerar den här typen av frånluftsvärmepump. Och vad jag förstår så är det också första gången som lokalinstallatören gör det. Och man kan ju misstänka att de tänkte som så här, ja nu ska vi installera en ny frånluftsvärmepump här och då gör vi som vi brukar göra. Men se, det här är ju en liten annorlunda typ av frånluftsvärmepump som har en annan typ av kompressor. Den jobbar på ett hårdare sätt. Och det är också fördelen med det här. Den blir effektivare, kan ge mer värme för tillförd el. Men de kommer hit och installerar som de brukar göra och tittar inte riktigt på de här instruktionerna. För hur ska en korrekt installation då utföras? Ja, det vet vi lite mer om nu. Här står det att det ska minst vara ett avstånd på 25 mm till väggen och väggen ska vara en viss typ. Antingen yttervägg eller isolerat innervägg. Det pratas om ett RV-värde på 44 decibel. Det här är inte en sådan vägg. Och då förstår vi rätt enkelt vad som behöver göras för att vi ska få en korrekt installation. Och detta måste flyttas ut från väggen. Och det måste stå i en annan typ av vägg. Och då är det 2 alternativ här. Antingen bygger man om den här väggen så att den blir en isolerad innervägg och har det RV-värdet på 44 decibel. Eller faktiskt så skulle man kunna flytta den och ställa den här, göra en rokal. Man flyttar värmepumpen och ställer den där de här tvättmaskinerna och torktumlarna finns. Byter plats alltså. Men vi har ju problemet med det här avståndet till väggen och jag har en diskbänk här. Nu tycker jag då som medlem att eftersom ansvarsfördelningen är väldigt klar, föreningen står för installation och då måste man väl tycka att det ska vara en korrekt installation. Alltså eftersom följer de instruktionerna. Och om det innebär att jag måste offra min diskbänk här och mitt skåp så skulle föreningen kunna hjälpa till lite grann med det också. Så att vi kanske flyttar den här då och ställer en yttervägg och får minst 25 mm från väggen. Och jag får lite hjälp med att fixa till det så att jag har mina tvättmaskiner och alltihopa det här på ett bra sätt. Men vi får se var vi landar. Och som vanligt, jag återkommer när jag vet mer. Hej då!